Battle.net gav bort Destiny 2, så jag tänkte liksom, vad fan har jag förlorat? Och så var det Limited Software License Agreement. Vad säger som att vi, istället för att gå igenom spelet, så läser vi det här. For all intents and purposes, the English language version of this agreement shall be the original governing instrument and understanding of the parties. In the event of any conflict between this English language version of the agreement and any subsequent translation into any other language, the English language version shall govern and control, assuming direct control. Important notice for residents in North America only. This agreement is subject to binding arbitration and a waiver of class action rights as detailed below. Det vill säga, om du bor i Nordamerika så får du inte stämma skiten ur Bungie tillsammans med andra. Det är inte riktigt en schysst klausul att ha i sitt avtal. Men jag misstänker att de flesta som spelar Destiny är folk som i princip har klickat på det här avtalet, bara agree, och sen i princip struntat i att deras föräldrar nu inte får stämma Bungie. Men I digress. Use of this software program and any patches of after, but not limited to any titles, computer code, i princip allt som har. Jag försöker hitta vart slutet på den förbannade uppräkningen är någonstans. Moral rights and any related documentation. Collectively known as the program is subject to this software license agreement. This agreement, if you are under the age of majority in your jurisdiction, här kommer det, or 18 years of age, whichever is older, please ask your parent or guardian to read and accept this agreement on your behalf. Det där är en sån där sak man ska ha som en pop-up-ruta. Liksom... Jag borde göra det här oftare. Jag borde göra det här mycket oftare. Det här... Alltså... Handen på hjärtat, hur många av er tror att det första en person under 18 gör när de installerar Destiny 2 är att gå och fråga sin förälder om, kan du läsa igenom det här avtalet åt mig? Alltså, om ni kan peka ett exempel på någon som gör det med sina barn, snälla berätta det för mig, för jag behöver verkligen den uppmuntran i mitt liv just nu. Det skulle vara så fantastiskt att höra att någon har uppfostrat sina barn så korrekt så att de när de stöter på ett sånt här uppdrag faktiskt läser igenom det och inser att de behöver fråga sina föräldrar. By opening this package, downloading, installing and or using the program, you accept the terms of your agreement among you. Men varför trycker jag på accept eller reject? Undrar förresten vad som händer om jag trycker på reject. Det är jag faktiskt väldigt intresserad av. If you reject this agreement, you can return the program and request a refund for the program within 30 days after the date of your purchase by calling. Ja, det var ju i alla fall trevligt av dem. De har också delat upp det hela. Och som sagt, Destiny 2 är likt många andra spel en licens som du inte får ge bort. Du får inte hacka, du får inte ta bort eller använda annat. Det står också att äganderätten tillhör Bungie och patches och uppdateringar tillhör i princip, de behöver inte säga till, de behöver inte göra någonting, det vill säga så att de inte blir stämda för att de ändrar någonting i en patch som folk råkar tycka om. For customers in Australia. Och så fanns det ju då givetvis en massa saker som bara gäller Australien. Här har vi. For customers in the EU, this warranty is provided without prejudice to your statutory right as a consumer, which will always prevail. Det vill säga, skulle det visa sig att Destiny 2 innehåller något fruktansvärt malware som skulle få amerikanska konsumenter att vilja stämma, så visade det sig att
Visade sig att Bungie inte kan hålla skadeståndslöst, men Activision hålls tydligen skadeståndslöst. Nothing in this agreement shall limit or exclude our liability for death or personal injury resulting from negligence, fraudulent misrepresentation or any other liability that cannot be excluded or limited by English law. This section shall prevail over all other parts of this agreement. Det måste gjort ont för Activision att faktiskt... Och det roliga är att här, nästa, sen så har vi resten av världen. Limitation on damages. In no event will Bungie or Activision be liable for special, incidental or consequential damages resulting from possession, use or malfunction of the program, including damages to property, loss of goodwill, computer failure or malfunction, and to the extent permitted by law, damages for personal injuries, even if Bungie or Activision has been advised of the possibility of such damages. Det vill säga att de har blivit informerade, inte vi. Bungie's and Activision's liability shall not exceed the actual price paid for the license to use this program. Det vill säga att du kan bara stämma dem för att få pengarna tillbaka. US government in the... Och det roliga är att jag är säker på att det viktigaste är säkert gömt på sida 2 eller 3 eller någonting sånt av det här avtalet. Och innan vi går vidare, för jag tänker faktiskt inte på fullaste allvar gå igenom hela den här skiten. Och där har vi problemet. Vi klickar kanske igenom oss åtminstone ett sånt här avtal i veckan. Det här tyckte jag dock om. Jag tycker om det faktum att man måste verkligen hålla in enter-knappen för att acceptera avtalet. Det är fair. Liksom det går inte att säga jag tryckte på det här avtalet av misstag. 1, 2, 3, 4, 5. Så ungefär 4-5 sekunder har man. Sign up and we'll send you awesome personal challenges, critical Destiny 2 upgrades and lots of other cool stuff. Nej tack. Eftersom jag inte vet om jag ska fortsätta med Destiny 2 så känns det liksom onödigt att ni skickar uppdateringar till min riktiga e-mailadress så att säga. Är man lite vettig så har man nämligen en e-postadress som folk kan spamma till. Vi kör on på subtitles. Det här tycker jag också. Det här tyckte jag faktiskt väldigt bra om. Och det är att det första du får göra är liksom välja viktiga settings. Yes, brightness. Jag hittar ingenting att ändra på den här punkten. Ska visa på en introvideo. Jag gissar på en introvideo. I never knew you in life. Your first life anyway. You died on a battlefield long before my time. Something special brought us together. They called it the Traveler. And when it arrived, it changed your world forever. It was a golden age. And for centuries, humanity thrived. Until it didn't. An ancient enemy pursued the Traveler across the universe. Humanity faced extinction. But the Traveler made a choice. Its sacrifice destroyed its ancient enemy and brought life to the ghosts. I am a ghost. More importantly, I'm your ghost. And you are one of the Traveler's chosen. You are a guardian. Varför kan inte spelet bara återgå till den där förbannade känslan? This is your destiny. När man bara var en nolla. Det är därför jag ser fram emot så mycket fram emot World of Warcraft Classic. Nämligen det faktum att bara för en enda gångs skull vara
någon som bara reser från zon till zon, och så kan man vara problemlösare om man vill. Man kan vara rollspelare om man vill. Det var det som gjorde Classic bra i mina ögon. Grattis Destiny, vi är vadå 10 minuter in och jag snackar redan om World of Warcraft. Det kanske ni tycker om. Men alltså MMOs verkar ha tappat den geisten idag, och jag tror att lite att The Old Republic har lite att göra med det. The Old Republic hade nämligen en hel del av den här hjälteglorian kring sig, att man skulle alltid vara hjälten i berättelsen, och saken var den att det fungerade bättre med The Old Republic. Därför att det var verkligen så att The Old Republic fungerade alldeles utmärkt att spela som KOTOR 3. Ville du ha Knights of the Old Republic 3, då var det enda du behövde göra var rolla Jedi Guardian typ. Och så helt plötsligt så har du en helt okej fortsättning till Revan's historia. Men sen så började World of Warcraft kopiera det från och med Warlords of Draenor. Och det är en av mina absoluta anledningar till varför jag inte är så förtjust i Warlords of Draenor. Jag är inte så förtjust i hela konceptet att man är liksom the chosen one ännu. Ah, ja. Frågan är vilken klass det ska vara. Titan, disciplined and proud. Titans are the capable of both aggressive standards. Det här är, om jag får gissa, i princip en tank. Hunter är väl DPS. Och Warlock verkar vara healer. Allt i mitt väsen säger åt mig att jag borde välja Titan. Titan känns lite som min sorts klass faktiskt. Warlock, inte så mycket faktiskt. Vi kör Titan. Okej. Vi kan vara en Awoken, marked by the cosmos. Vi kan också vara Exo. Ooh, trevligt. Påminner lite om Scorpio från just The Old Republic. Men jag tror att vi kör människa. De gav oss hyfsat mycket. Rosa läppar ska vi ha. Vi kör det hålet, och det hålet får jättegärna också vara rosa. Jag menar, det är klart vi ska ha ett rosa hår, eller hur? Ja, alltså spikigt rosa. Det där är så, fungerar verkligen inte på den karaktären. Så av den anledningen är jag nästan frestad av att huga. Det där blev för illa alltså. Vi kör rosa Arfes hår helt enkelt. Intressant lite det här med markings faktiskt. Det här ser ju mer ut som ögonskuggan markings, men det får också vara rosa. Om vi ska ha en krigsmålning så ska den också vara rosa. Rosa är snyggt. Jag vill dock inte att den ska vara för... Så, vi kör rosa ögonskugga. Sådär. Okej, så vår Titan är således klar för insats. Ikora, if you tell me this is a practical joke, well, it kills me to say it, but I would be really impressed. Impressing you, Cade, is the easiest thing I'll do all day. Let's get serious, people. Zavala, this is my serious face. Can't you tell? Ikora, what have you got? Someone or something has sabotaged the Skyline defense systems. And comms have been spotty for the last few hours. Every sensor beyond the wall has gone dark. Maybe it's just the storm. Maybe it's... What are the set feeds telling us? Nothing. Well, that's good, right? No. I mean, they're not there. There are no satellites.
And that's not good. Battle stations! De där ser inte så miljövänliga ut. Everyone with me, now! Jag kan se varför det där skulle vara ett problem. Jag spelade aldrig Destiny 1, så det känns som att... trevligt. Press Enter to open text chat. This is City Hawk 723. Anyone home? No response on any channels, even the emergency frequencies. What is going on back there? Remember when I told you that you fly too fast? Forget I said that. Fly fast. Saker har blivit värre. Okej, vi har en pistol och inte så mycket annat. Tydligen så vet vi exakt vilka vi letar efter också. Laddar om. Doesn't make sense. The Cabal conquer systems by blowing up planets. Whatever they want, it must be here in the last city. Åh, jag hatar när det där händer när. This is Commander Zavala. Civilians, report to evac points. Guardians, rendezvous in the plaza. Our city will not fall. Hey. Hey, you two. Give me a sec. Zavala's doing the hero thing in the plaza. Me? I've got a date with whoever's behind this. It'll be a short date. Kan inte klaga på gameplay inte i alla fall. Over here, Titan. My armory is open to you. Follow the path from there. It will lead you through the hangar to the plaza. I'll take care of these people. If the Cabal want war, give them war. Ja, så länge jag kan få ett gevär så... Trevligt. The Last Dance Energy Weapon. Förutom att det verkar vara laddat med projektiler, men vi kör på det. Trevligt, lite aliens-fil också med ammo counter. Jag kan ju säga att för, inte bara så flyter spelet väldigt bra, utan det känns också väldigt bra. Alltså det flyter på riktigt jäkla nice. En del av det har säkert att göra med konfigurationen på min dator, men ändå liksom. Jag
Jag kan inte klaga över varken hur det ser ut eller hur det känns att spela. Och det är faktiskt jäkligt viktigt för ett spel som Destiny. Så vi tar oss upp dit. Också väldigt intressant att det är ett FPS-MMO, om jag har förstått konceptet rätt. Vapnen är också jäkligt tillfredsställande att använda. Laddar om och avancerar. Ta terräng. Hej då. Lite domkänsla faktiskt. I den mån jag inte förelämpar någon genom att säga det. Nej, men det är alltså, det är väldigt mycket klassiskt FPS över det här. Och det är inte dåligt. Faktum är att just den klassiska FPS-känslan då det bara var att avancera och skjuta ner fienden. Faktiskt rätt intressant. Sen så också att de försöker en liten sci-fi-historia. It must be their command ship. Jag får hoppas att den inte skjuter på mig mer. Jag tycker om designen på det där skeppet. Jag gör faktiskt det. Så den är supercharged och jag har ingen aning om vad det innebär. Ja. Ah, de skickade in något som ska dö. Det där ser smått. Ah, lite intressant att de har plockat in hela konceptet med den där talande roboten som en hjälpreda. Vänta, har jag ett jetpack? Okay. My ghost keeps tagging these cabal as Red Legion. Akora, what do you got? They're elite, ruthless, and rumor is they have never known defeat. Until today. Today they face Guardians. But Zavala, they're attacking the Traveler. The Traveler waits. We protect our people at any cost. The Traveler? What is that thing they're attaching to it? Det är faktiskt jäkligt snyggt ut. Det där är inte andra spelare. Jag tror att jag fortfarande befinner mig i en standalone instans med tanke på att det här verkar vara en tutorial och intro. Men lite schysst att de försöker ge illusionen av att de är det i alla fall. These Red Legion are well trained, but we are better. We will hold this line until the last civilian is safely away. Tydligen så är de så vältränade så att de bestämmer sig för att de ska köra små höga hopp framåt. Och dessa höga hopp gör ju inkommande. Schysst super ability. Förutom att den tog slut precis i mest olägliga tillfällen. Därför att de sa bara använd din super ability, inte vad som var min super ability. Mm.
Vi använder sista laddningen för att ta oss tillbaka sådär. We hold here. That command ship, it's next on my list. Ah, fin. Kul pistol. Pistol, stay inside my shield. Small Red Legion, show them what Guardians are made of. Vi är omringade. Kan inte hjälpa den där NPC:n just nu. Vi tunnar ut dem så gott det går. Shuttles is away, but the speaker, he never made it. I'm going to look for him. I've got the plaza. Go with Ikora. Find the speaker. We're on it, Commander. Roligt att Parvel Marvel också verkade försvinna. Ja. Nu lever vi tydligen. Okej. Leave the plaza. The speaker. We can't lose him. Tydligen också göra. She'll find the speaker. We need to move on that command ship. Now head to the North Tower. I'm sending Amanda Holiday to pick you up. Mål nedkämpat. Fortsätt framåt. God damn it. Nedkämpad. Och slut på granater. Ja, jag plockar upp mig bara. Zavala, picked up that guardian you never showed up about? Get them on that command ship, now! Hold on back there! Guardian, time to kick him where it hurts. Antar vi.
Vi verkar tydligen inte veta tillräckligt mycket om den här fienden. Och ändå verkar vi landsätta en styrka ombord på deras flaggskepp. Inte helt säker på att det är den bästa idén, men whatever. Let us know when the shields are down and we'll hit that ship with everything we got. Hur så mycket ni har är inte nödvändigtvis så där jättemycket, bör kanske tilläggas. Dessutom lite backup hade inte varit helt jäkla fel. Jag menar, Destiny är väl ett lagspel? The shield generator should be at the bottom of the ship. Hej då. Var ingen bakom mig? Det är bättre att dö för kejsaren än att leva för sig själv, kära Space Marine. Little low on ammo. The whole flaming pit. Captain burning out. Anyone heard from Akora? Not since you went for the speaker. Form up! On me! Glass cannons. Det vill säga antagligen hög eldkraft men lätta att nedkämpa. Jag tror att det där är mina förstärkningar. Nej, det var inte. Det var deras förstärkningar. Jag fattar inte varför de här Legion-killarna envisas med att vara såna fantastiska måltavlor genom att i princip hoppa fram. The Unbent Blade. Jaha. Kräver tydligen att man siktar på huvudet för optimal träffbild. Nedkämpad. Alltså om det här är personer som aldrig har known defeat, så måste jag ifrågasätta kompetensen hos resten av galaxens militära styrka. Ah, det var bara att gå in. Mål nedkämpade. Avancerar. Här, ni får en granat som gåva mig. Lite surt att jag inte kan använda hoppboosten och skjuta på samma gång faktiskt. Shield generator should be straight ahead. Bästa sättet att avancera, ta poäng. Jag vidhåller faktiskt att Destiny 2 faktiskt är en jäkligt kompetent shooter. Alltså vapnen känns jäkligt trevliga att använda. Fienderna är någorlunda intressanta. Worldbuildingen tar ju lite tid att komma in i, men jag har faktiskt inte så jäkla mycket att säga om det.
just like that. Faktum är att det känns som att sköldarna borde kollapsa enbart om ett av systemen tas ur funktion, men vad vet jag. Det hjälper ju inte heller att vi inte riktigt har en fri siktlinje på målet heller. Och granaten studsade ju bort. Jag tror inte vi kan hoppa ner dit. Inte utan att frukt. Vi prövar. Jag tror att jag kommer dö om jag... Ja, det kommer jag. Det var värt att pröva i alla fall. Är det någonting jag missar här, eller? Det känns som att jag borde gå åt ett annat håll. Ja, alltså, att fortsätta dö på det här hjälper nog inte. Alltså, det hjälper ju inte om jag bara skjuter rakt så. Och jag tror inte att det är den turbinen i alla fall. Och vi väntar fortfarande på att en av mina granater ska... Det här verkar inte heller hjälpa. God damn it. Här är faktiskt lite pinsamt. Det känns som att lösningen borde vara uppenbar, men det kanske den inte är. Alltså jag är övertygad om att om att min ammunition inte går igenom det där, alltså. Dessutom börjar jag få slut på ammunition. Och där fick jag officiellt slut på ammunition. Och ingenting vi kan göra med den där heller. Vi prövar ett lite bättre granatkast den här gången. Så fort den där har... Så, nu. Nej, vi fick den fortfarande inte. Och vi dog igen. Kanske inte så konstigt. Nej, men jag känner mig som en idiot. Det känns som att det ska vara uppenbart här hur man tar sig vidare. Ah, det kan vara så enkelt. Vi prövar helt enkelt att gå längs med de här. Så var det. Jag både övertänkte och... Så, nu har vi. Nu behöver vi bara göra samma sak på nästa sida. Så. Zavala, we did it. The shields are down. Zavala? Amanda, we're headed topside.
Amanda! How do we come back from this? You don't. Welcome to a world without light. Guardian, something's wrong. Jag skrev på Reddit tidigare idag att en kämpe som inte avslutar sin motståndare när de har chansen och har ett övertag är inte en bra kämpe. Och det känns lite som att den här showen inte riktigt följer den regeln. Så, behöver jag rolla en ny karaktär nu? Hade bara varit rimligt om jag hade behövt rolla en ny karaktär, men nej. Så jag antar att vi har landat någonstans efter vår lilla LCD-trip. Det hade vi tydligen. Fienden verkar oa sig med att slå folk i ruinerna. Jag tror faktiskt jag hoppar här. Så det är bara exit desktop. Och det får avsluta min lilla titt på Destiny 2 helt enkelt.